Har du också fått det här julkortet på posten? Det är en hälsning och ett varmt tack för att du är medlem i Svenska kyrkan. Tack vare att du är med så kan vi hjälpa och stötta människor som är utsatta och på olika sätt i kris. Vi kan skapa bra verksamhet för ensamma och de som behöver en gemenskap. Vi möter barn och föräldrar i öppen förskola och vi skapar mötesplatser med hopp och ljus i gudstjänster, konserter och andra samlingar. Tack för att du är med. Och du, i jul nu, välkommen in och ta hand om dig. Önskar dig en välsignad jul.